Den var ingen stor. Den är godkänd tror jag. Jo, den är fin Johan. Riktigt fint. Ska vi landa? Jag kan göra det själv. Kör en variant. Vad händer Johan? Så ja. Smack. Bra Johan. Vad tog den på? Han tog på den där lila. Jajamän. Den är nog godkänd va? Ja, den är på håret. Jo, den där är godkänd.